Va? Ska jag se på min... Ja, men det är mjukare soffa. Jag vill ha kläder där under liksom. Det må, jag måste ha soffa. Det är så bra. Hur dansar du då, sjöman? Kan inte! Du är på ballen nu då. Nej, jag gillar det där. Jag drar ner det. Ja, man drar ner det. Nej, vänta! Kör i takt med den här. Ta bara en timme. Men kolla på honom! Samma, är det ju en nyhet! Han kan ju grejer! Suger! Wiggy, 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 wiggy!